Ja, Hugo, du står nästan först i ledet här. Hur känns det? Ja, det är lite pirrigt ändå, men det ska väl gå bra. Jag har tränat bra liksom och jag ska bara ha kul och köra så fort jag kan. Det är skön spänning och det är kul att ta ut sig liksom. Ja, varför MTB vet du? För att mamma är MTB-galen skulle jag vilja säga. Vad säger man till någon som aldrig har cyklat ett lopp? Varför ska man cykla? Nej, men det är väl själva stämningen och att man blir peppad till att faktiskt träna och ta sig liksom i mål, framförallt skulle jag säga. Är det någon prestige mellan er eller cyklar ni bara tillsammans? Jag har inte bestämt om jag ska dra ifrån eller om jag ska göra sällskap. Vi får se hur det känns. Normalt sett ska jag vara lite snabbare. Ja, imorgon så kommer jag vara snabbast i alla fall. Så. Varför åker man med MTV-veten? Det är en kul grej. Mycket glada människor. Alla sorter från 13 år upp till 80. Så att det är en väldigt trevlig tillställning. Och cykling är stort då? Vad är grejen med det? För min del är det istället för att springa så är det min motion, min löpning kan man säga. Och efteråt är det ju fantastiskt skönt. Så att, ja, det är kanon. Jag upptäckte det här för 3 år sedan så att det är bättre sent än aldrig. Ja, då står jag här med 2 peppade tjejer, Ylva och Emelie. Hur känns det här? Ja, det är spännande. Roligt. Mm. För dig är det första gången. Precis. Varför anmäler man sig till något sånt här? Ja, för att jag har kompisar som gjorde det. Nej, men det är schysst att ha en utmaning för att kunna träna under hela året. Och du som har övertalat Ylva här, och vad har du sagt? Att det var jättekul förra året och att hon lätt kommer klara det. För hon är mer tränad än oss andra i laget. Så att klarar vi det så klarar ju hon det. Och så lockade jag med spa också, att vi åker på spa imorgon. Men MTB då, vad är grejen med det? Komma ut i naturen och vara med kompisar och glömma bort att man tränar. Ja, superrolig träning, verkligen. Det är lite som att åka skidor. Och man behöver här och nu, kan inte vara någon annanstans. Avkoppling. Ja, lagom 40-årskris också.